Hej allihopa! Välkomna till en video. Ny video. Ja, den här videon, ja, det är om korttrick som ni kanske vill. Ja, alltså jag ska göra mer korttrick, men några vill inte och några vill. Men tyvärr för ni som inte vill så ska jag göra. Men för ni som vill ska jag göra. Ska jag presentera korttrick. Förlåt för att min kamera är dålig idag också. Var den jättedålig. Jag vet inte varför. Är det på grund av den? Nej, det är det inte. Jag tror inte det. Fast min kamera brukar inte vara så här dålig. Förlåt mig, men ja, ni ser det i alla fall lite. Ja. Så jag säger att vi kan börja nu. Ja, vi börjar nu. Nu är det så här då. Fäll ut lite. Fäll. Nu jag vill lägga kort. Varsågod och kolla. Olga. Och sen ser vi bara. Välj ett kort. Kan välja vilken som helst. Vi tar den här kanske då. Den här. Då. Jag ska inte kolla på den. Ni kan inte veta vad det är. Jag vet inte. Men kort. Korten vet. Kortleken vet vad det här kortet är. Så då gör vi så här då. Vi säger till kortleken. Vilken nummer är det här då? V-I-L-K-E-T. Vilket? N-U-M-M-E-R. Nummer 3. Det är en 3. Det här är en 3. Okej, då vet vi det. Och då kör vi så här då. Vilken färg? L I L K E N. Vilken är i färg? Klöver. Så detta kort som ligger här är klöver 3. Japp. Det var det. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon och glöm inte att gilla och prenumerera, subscriba. Så vi ses nästa gång. Hej då!